morgon! Välkommen tillbaka till en ny vlogg. Allt man ser är mitt lilla horn i pannan som jag har fått. Jag får alltid ett horn i pannan. Så nu ska jag göra smör som vi kan äta till frukosten av den här grädden som vi åt i helgen när vi hade gäster här. Då åt vi lite pannkakor på morgonen. Så vi kommer inte äta det här. Man vispar liksom ända tills det börjar se smörigt ut och tills det blir den här vätskan, ser ni? Där. Och sen salta lite. Nu ska du få smaka på mammas smör. Är det spännande? Ja. Nu är du. Varsågod. Du då, Svea. Du ser lite hungrig ut. Sitter och väntar på farsan. Han bara matar på mat till sig själv. Mm-hmm. Va? När kommer maten? Oh, nu kommer den, nu kommer den. Nu kommer maten. Där ska du få. Så. Suger den detta? Ni som såg min senaste vlogg vet ju att jag hade fått ett litet mental breakdown då. Jag fick mens 2-3 dagar senare. Så att det var nog lite PMS som spökade där. Men jag tycker fortfarande att det är en stor kaos i vårt liv just nu. På grund av vårat hem. Jag tycker att det är stökigt, det blir lätt stökigt, det är mycket saker överallt. Det är liksom oordning överallt. Jag känner inte ett lugn. Så att nu håller vi verkligen på och rensar, skänker bort, säljer saker som vi inte behöver, som bara är överflödigt. Sen har vi också börjat tänka väldigt mycket på det här med att spara pengar. Det är så jäkla onödigt att bara shoppa utan tanke, utan man kan tänka till. Man kan spara så mycket pengar på lite här, lite där, lite här, lite där. Det blir mycket i längden. Så att det är lite som en sport för mig i min hjärna just nu. Så här, hur kan man spara mer pengar? Och mycket det här med matsvinn, alltså att vi planerar mat efter våra rester vi har, att vi äter alltid upp rester och har lite pastarester, kanske vi gör en liten sås till det, äter mat efter säsong, handlar det som är billigt just nu i butikerna, ja, lagar av det vi har hemma redan så att ingenting ska bli gammalt. Det är vårt mål, äta upp allt. Ska vi stoppa i kuddarna i de här då? Som vi har tvättat. Tvättar den? Den runda är lättast, va? Bra! Duktig du är, Selma. Ja! High five! High five! Oh, jag ska ta med mig det här till Sunna också. Glas, metall, plast och glas. Tråkigt som finns, men det behöver göras. Nu ska jag in på lite egen tid att få en timmes axlar, nacke och ryggmassage. Ska jag ta skorna här? Oh, ja! Ja. Jag känner mig helt mörbultad, alltså det här var ju thai-massage. Jag har varit på thai-massage i Thailand en gång. Och jag minns att det gjorde ont då. Men jag minns inte att det gjorde så här ont. Jag är ju verkligen uppe och klättrar på en, alltså. Och banjerar, klaviatur ser jag fram. Tjena! Vadå, typ står du på dig? Hon stod inte, men hon typ satt på knä över och bara...
fixat. Hej Simpi. Aj. Jag har fått ett paket från Makeup Store. Och jag tror jag vet vad det är för någonting. Ja. Jimmy. Jimmy Stars highlighter som han har gjort tillsammans med Makeup Store. Foam remover. Ooh. Och en borste. Jag tror att det här är en sån här. Det är en sån här man kallar det för fan brush. Så ser det ut. Förmodligen så ska man kunna applicera highlighter med den. Kolla, ser ni att det är lite marmor i rosan? Ooh. Kul att det finns en, alltså en väldigt guldig variant och en icke-guldig variant. Fin! Ska jag gå ut? Hej. Ja, det är Pippi. Pippi! Massa pippisar är det! Massa pippisar faktiskt. Hej! Oskars syster och sambo kommer till oss om 2 timmar. Så vi ska bara ut en liten sväng, ta lite luft, leka i snön. Men alltså... Oj! Oj, Selma, kan man ju säga. Farsan är för upptagen med sin telefon. Nu ska jag göra ett supergott och superenkelt recept, en maträtt med lax. Så nu har jag stekt schalottenlök, haft i 2 deciliter crème fraîche, 1 deciliter passerade tomater, lite citronsaft, salt och peppar. Och sen ska man bara smula över en fetaost på det här. Och nu ska den här bara in i ugnen, 200 grader, 20-25 minuter. Och sen tänkte jag att vi serverar lite potatis till. Vem är det? Vem är det? Ska vi titta? Kom, vi går och tittar. Kom. Hallå. Här har jag en liten blomma till er. Nämen. En sån här elefantöra. Oj. Ja. Tack. Kan vi ställa upp någonstans? Ja. Den var fin. Ja, oj. Ah! Jag har en aning. Inte väl. Är det Jeff Ross? Jag tar Jimmy Carr. Jag tar också Jimmy Carr. Han heter Jimmy Carr. Yes. Yes. Fint också. Ruter. Nej. Hur många timmar har du sovit om du somnar klockan 22.00 och vaknar klockan 6.00? Nu har Moa och Carl åkt hem. Oskar är upp på Natta Selmas. Vi har redan somnat. Jag ska ta tag i kaoset och försöka bli klar så snabbt som möjligt. För att om 20 minuter så är det en till omgång av primetime. Typ primetime sport var det tydligen, tyvärr. Jag är inte så bra på sport. Och för er som inte vet vad primetime är... Det var det där som vi satt och spelade live frågespel, frågesportspel i telefonen. Det här är inte ett samarbete. Jag började spela det här för 2 dagar sedan. Marie och Erik var här och tipsade oss om det. Idag hade de 4000 kronor i potten. Men det är ganska många ändå som klarar 11 rätt som det var idag. Så att de fick typ 6,95 kronor styck. Och jag klarade alla frågor utom en. Men det är superkul, alltså ladda ner appen, det kostar ingenting. Primetime heter det, och så har de ett livespel varje dag klockan 8, tror jag det är. Jag är inte så insatt, jag har precis börjat. Har ni spelat det? Har ni testat? Oskar vill jättegärna vara med på den, men han är ju uppe och det är hans kväll med Selma nu. Så att vi får väl se. 20 minuter har han på sig att få henne att somna. Igår tog det 2,5 timme för mig att få henne att somna. Nej, i förrgår. I förrgår tog det 2,5 timme för mig att få henne att somna. Somnade hon? Men gud, för hon grät ju för 2 minuter sedan typ. Ja. Då hann det precis 1 minut kvar. 3% tror jag. Nej. Oskars telefon dog precis när det började och jag klarade 2 frågor. Ja. Sportgrejen var inte min grej. Du är en tova här under, vi måste ta den.
Det här är min favoritkombination av rengöring. Foreos. Den här. Och Mina Sols Facial Cleanser. Alltså wow hörni, vilken morgon, vilken natt. Ni som följer oss vet ju att vi har kämpat med Selmas sömn ett tag. Att hon vaknar på nätterna, vill inte sova, vill komma upp och leka. Och nu har vi verkligen kämpat med att hon ska lära sig att somna själv på nätterna genom att aldrig ta upp henne ur sängen på natten. Vi viskar alltid på natten så hon ska förstå att det är liksom natt. Och så fort det är morgon så säger vi alltid god morgon och pratar högt och sådär och tar upp henne direkt så att hon ska förstå att nu är det okej att komma upp. Och vi har kämpat i 2 veckor nu med att när hon gråter på natten gå in och lägga sig på madrassen som vi har bredvid hennes säng, hålla handen, nynna lite grann, aldrig ta upp henne. Och idag känns det som att hon förstod, eller i natt kändes det som att hon förstod. Idag var liksom första natten som hon bara så här. Det såg ut på att hon, när hon vaknade, hon grät, jag gick in till henne, jag la ner henne, gav henne snutten natt på täcke och så la jag mig bredvid. Och hon låg vaken ett tag, men det känns som att hon såhär, ja, det är ingen idé att jag tjatar. Jag kommer inte få komma upp ändå, så hon låg där. Hon var vaken i kanske typ 10 minuter, hon bara låg där och kikade runt och till slut somnade hon ju. Tänk om vändningen kommer nu. Och nu är klockan 7:50, båda barnen och Oscar sover fortfarande och alltså det händer inte. Så här har jag fixat att jag ska göra lite barnmat i Selma sen. Det blir lite kyckling med broccoli, grönsaker, lite schalottenlök, ärtor, herkovärts tänkte jag ha på sidan av. Och så lite kokosmjölk och sen ska jag ha på lite andra grejer också. Jag vet inte riktigt än. Vi får se. Gulle, lilla handen. Jag tänkte att jag skulle göra bananpannkakor idag. Och jag har ju bara stenhårda bananer hemma. Och jag hade ett gäng väldigt övermogna bananer hemma igår. Och då frös jag in dem. Jag skärde upp, lade i en påse och frös in i frysen. Så jag tänkte att jag kan ha till smoothie och annat. Så nu får jag användning utav dem. Så svinnar man inte bort bananer i onödan. Hej gumman! God morgon! Tjenare! Ska du komma upp? Jag tror att din syrra är vaken nu också. Hör jag. Oj! Baj. Är det bajs där på nu? Jag tror att det är snor. Snor tror jag. Allt som är äckligt, det är bajs. God morgon! God morgon! Det snör inte. Men det är väldigt fint. Den här högen är tanken att jag ska ta tag i idag. Det är saker som ska säljas. Det är saker som ska bort någon annanstans. Det är saker som ska slängas. Det är kartonger som jag har sparat. Jag är ju expert på att spara kartonger. Jag har typ lite svårt att slänga kartonger. Det här är ju vår nya bärsele. Kartongen till den. Och så tänkte jag att men någon gång kanske man inte ska ha den längre. Och då kan det ju vara kul att lägga den in i en låda igen. Så himla onödigt. Och vi har ju hållit på att rensa det här rummet nu. Som ska bli vårt badrum. Vilket har resulterat i att det har kommit in ännu mer saker här inne. Det här är bara så här sminksaker och mina saker. Och saker som också ska gå igenom. Så bara för att ett rum lyckas bli tomt. Allt som är där inne ska ju flyttas ut till resten av huset och slängas då. Men det blir så himla mycket grejer i hela huset. Så det här inne måste jag verkligen städa. Och det här ska ju bli Selmas rum sen. Men titta bara hur det ser ut. Det är saker som kommer där inifrån.
sanningen bakom not so glamorous YouTuber breakfast. Ser inte så gott ut, men det var gott. Så här står Oskar. Visste du att vi i Sverige beräknas kasta cirka 81 kilo mat per person och år? Nej, håller på att laga lite mat till Selma. Och använder upp de här passerade tomaterna som var kvar ifrån maten igår. Vad gör du då? Pippi. Är det en Pippi det här? Va? Gaj! Vad är det jobbat? Snö! Ska jag öppna? Ligg ute, bra! Medan jag håller på att laga lite barnmat så tänkte jag att jag skulle ta och städa i ordning de här lådorna. Den här lådan är ju den värsta, alltså fy fasiken. Och sen rensa och göra lite rent här. Så, färdigt! Och sen kan man ju mixa till det här lite extra. Och så kanske vi äter också. För jag har inte haft i någonting, något salt. Kom igen då! Så, fyra matlådor till barnen klara. Kan vi ställa in dem i frysen. Och så får Selma äta den här idag och den imorgon. Jag har gjort klart alla inbjudningar till Sveas dop. Sällan blev de. Eller det här är faktiskt de två fulaste varianterna. Jag har skickat ut de finaste. För att jag har ju de här fylla i-böckerna. Och i Selmas bok så la jag här. Det här är ju inbjudningen till Selmas ettårskalas. Och här är Selmas dopinbjudning. Jag har ju sparat dem i boken för att just på några sidor så är det typ om dopet, då har jag lagt den där. Och sen är det lite grann från ettårskalaset, så har jag lagt inbjudan där. Så jag tänkte att jag skulle lägga i Sveas inbjudningskort här också. Fylla i lite mer. Spökfiler. Men den. Spooky. Alltså jag har suttit 2 timmar nu och försökt att rensa SD-kort. Alla mina SD-kort var fulla och så har jag försökt rensa dem. Men problemet är att när jag stoppar in mitt SD-kort i datorn så den hittar inga filer. Alltså det är som att SD-kortet är tomt. Alltså den jävla Mac-datorn alltså. God morgon, stumpis. Har du sovit mispelen? Va? Åh, så länge också. 2 timmar. Mysigt. Du bara sitter och sitter och sitter och sitter. Vi har kokt potatisrester från igår när vi bjöd dem på mat. Så vi tänkte göra potatisstomp. Stomp. Potatisstomp. Alla Helene, jag gör om receptet jag hittade lite grann. Jag tänkte att jag smälter. Jag har smörat formen. Så jag lite smör här i som jag tänkte jag skulle smälta. Och sen pressar jag i vitlök här i och häller på salt och peppar. Tompa lomme babblana. Bara lite lätt sådär, inte helt mos liksom. Och sen vitlökssmöret. Salt. Och lite peppar. Och så in i ugnen på grillen. 250 grader. Sist har fått lite färg. Ska vi se om mammas mat är gott då. Är gott? Mm. Stompad potatis med vitlök. Sallad med valnötter. Biff med potatis. Biff med sås. Och hemmagjord picklad rödlök. Hur mycket grejer du har, Svea. Vad kan det bero på? Åh. Oh. Snäll du är, Selma.
Vad snäll du är, Selma. Wow! Åh, vad duktig du är. Smörjer räven så att ni inte han blir torr. Mm. Ska du smörja lite på hunden också? Här. Där, boven. Där, ja, boven behöver också lite. Alltså, kolla här. Och jag fick för pressutskick av Beach House. De här är de mjukaste morgonrockarna som finns. Men kolla den här. En litet mini. Alltså, gud så gulligt. Jag och Selma kan matcha. Undrar om det här är något pyjamasaktigt. Och så ett par tofflor. Och sen är det sängkläder. Gud, vilket liv de har för sig där inne. Sängkläder. Det här såg de ut. Vi har redan ett liknande i ljusgrått, men det här är lite, det är dåligt, det syns inte så bra på kameran. Den är lite så här ljus, ljus lila typ. Den är för 2 till 4 år. Åh, ja. Wow, vad mysig den var, den Selma. Ja, nu myser hon i sig. Ja, nu ska vi mysa här. Nu tar vi och går i mörkret hem till farmor och farfar. De ville vara barnvakt hos Selma och Svea några timmar. 2 timmar. Mm. Oskar ska på träning. Nu när vi äntligen är barnfria så kan han på träning. Mm. Inte bitter. Det snöar och det snöar. Och det snöar och snöar. Wow. Vackert. Kolla här. Trädet hänger över vägen. Massa snö. Oj. Timing. Oj, gå och växa. Jävlar. Jävlar, sinkade då. Hej då. Nu är båda barnen hemma hos Oskars mamma. Oskar också fotbollsträning. Vad fasiken gör man när man är hemma själv? Det är så här, ska jag passa på nu och bara ligga i soffan? Kanske måla lite grann? Kika på telefonen? Eller ska jag passa på att göra någonting? Jag tror att Selma och Svea kommer tillbaka om typ redan 1,5 timme eller någonting. Så att jag har inte så mycket tid att göra precis vad jag vill på. Men först drar vi på lite musik. When the sun goes down. Jag kom på att jag spelade in ett samarbete som jag skulle lägga upp på Instastory. Det funkade inte överhuvudtaget att lägga upp igår. Och nu sitter jag och gör det nu och det tar så lång tid. För att man måste liksom lägga länkar och betalt samarbete på varenda bild liksom. Alltså det är inte bara att lägga upp en hel video utan man måste lägga upp typ så här 20 olika klipp och så måste man lägga tagga samarbete och så måste man tagga swipe upp länkar. Det tar mycket mer tid än vad man tror faktiskt. 1000 kronor. Fantastiskt. Mm. Jag åkte ut på andra frågan. Jag trodde det var en kuggis och så var det inte det. Skit. Och helt plötsligt är klockan 9:45. Oskars mamma kom lite över 8. Och så försökte vi, hon hade somnat i vagnen och hon gick hit. Så vi försökte så här få upp henne i sängen snabbt, ge henne en flaska. Så att hon skulle somna om, men det tog sig sin lilla stund. Så att nu, jag tänkte att jag skulle göra någonting kul med er nu på kvällskvisten här. Men det är dags att sova. Vi ska sova, men jag tänkte att jag ska avsluta med dagens fråga. Vad är ditt bästa produktivitetstips för att ta tag i saker och få dem gjorda? Jag skulle nog säga listor. Alltså listor får jag en kick av. Alltså skriv upp saker som behövs göras. Se det strykas av på listan. Det är väl det bästa. Och sen har jag börjat med en annan regel som är: ser jag någonting som behöver göras och det tar mindre än en minut att genomföra det, då gör jag det direkt. Och alltid när jag är i, nu kommer det lite tips då, oj, på hur jag håller mer ordning i hemmet som jag tycker har funkat väldigt bra. Är jag i ett rum och ska gå till köket till exempel, då tar jag med mig de sakerna som är i det rummet som ska till köket. När jag är i köket så tar jag med mig det som ska upp om jag är på väg upp. Så att alltid när jag förflyttar mig mellan rum så tar jag alltid med mig saker
in i det rummet. Det kan vara bara att jag ska hämta vatten till Selma i köket. Men så ser jag att det ligger en kopp på golvet. Då tar jag alltid med mig den. Så att det minskar ju sen för kvällsstädningen. Alltså det gör ju att det blir mindre att göra sen. Eftersom att man plockar lite hela tiden medan man går runt i huset. Så det är också ett bra tips. Hur ofta har du tänkt att det ska komma en video på YouTube? Det känns alldeles för sällan. Och jag håller med. Men alltså just nu. Och ni får verkligen ursäkta. Men mitt liv är kaos just nu. Så riktigt alltså. Just nu försöker jag bara komma ikapp. Komma ikapp med hemmet. Komma ikapp med städning. Organisering. Rensning. Så att alltså. Just nu känns det typ omöjligt. Att, alltså det är svårt att få typ upp en video just nu. Alltså tanken är 2 videos i veckan. Men just nu så har jag liksom tufft med att bara få upp en video. Men det var allt för idag. Tack för att ni tittade i alla fall. Jag ska försöka att få upp fler videos. Tanken är en vlogg på söndagar och en annan video eller en till vlogg under veckan. Vi får se. Ni hoppar till det igen. Men jag är jätteglad över att ni kollar i alla fall och står ut med uppdateringen som den är just nu. Tack för att ni tittade.